Hejsan, välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. I dagens video tänkte jag testa vattenmelon. Jag har testat flera gånger, men jag har aldrig testat framför en kamera eller min kanal. Så tänkte jag, alla vet mig hur vattenmelon smakar. Så att vi testar. Så tycks vi sen. Så, den första biten tog. Jag smälte i munnen direkt. Så satan skulle vara så. Lite som en småkärra vill jag inte ha. Man kan ta vattenmelonglass. Man köper bara en miljon så kommer jag ta en vattenmelonglass. Enkelt. Jag har faktiskt inte testat på det, men du sa att jag ska skitgott göra det. Jag måste testa på det andra. Kan på sommaren vara en fint väder. Vad har ni för favoritfrukt då? Faktum, jag skulle rätt roligt veta. Jag gillar faktiskt mycket meloner. Och så faktiskt äpple också tycker jag är gott och apelsiner. Så jag gillar de flesta frukterna i alla fall. Ändå, om man får vara ärlig. Så gör jag faktiskt det. Men jag hoppas ni gillar min video när jag åt vattenmelon. Betygssätten, ja, klar 5 och 5 också. Så att man får betygssätten, men det här var också 5 och 5, så det var nice. Hoppas ni gillar min video, glöm inte att like, kommentera, prenumerera och subscribe. Sprid min kanal vidare, den här kanalen ska spela vidare. Inte de andra. De andra kommer inte lägga ut videos med länge på de andra kanalerna. Den här kanalen kommer lägga ut videos på, så ni vet. Men vi ses i nästa video. Tjingeling!